Nej men tjena! Hur är läget? Tja, Swedaka! Sims 4 skapa en sim-demo. Det finns på Origin nu. Så jag tänkte ge mig på lite ett litet försök att göra en Swedak. Men jag tycker vad fan, det liknar ju nästan mig där direkt. Så att jag behöver inte göra en sim. Jag är klar! Tack så jättemycket för att ni tittade. Nej. Ja, nej men vad tusan, vi ska hoppa in och se om vi kan göra en Swedak. Ja, det var rätt söt, men så ser inte jag ut. För det första så är jag en Malo. Åh, kolla, vi har ju rätt skägg och allting där direkt. Men vad fan, vi får se här. Jo, för att det ska vara så likt mig som möjligt så tänkte jag klipper in en bild här. Och så ska vi se om jag kan få mig att bli lik den. Sorry. Jag hoppar till lite där. Jag glömde trycka ut bilden. Där är ju tyvärr inte vad jag har sett någon med långt skägg eller så. Det är ganska tråkigt. Men ja, vi får väl fokusera på det andra då. Då ska vi se här, ögonen är väl lite. Jag vet inte om vi kan, om vi kör in i detaljerat läge. Kan vi... Satan vad det är segt, jag måste göra så här. Dra ut dem lite, forma dem lite hur vi vill själva, så här. För det här är väl lite mer vad jag har. Jag ser lite gladare ut, han ser så glad ut. Ser glad ut. Det finns tyvärr ingen bredare mun. Jag tycker det är dåligt, men här har vi lite bredare mun. Näsan, vad säger vi om den? Det är ju faktiskt jäkligt likt min näsa redan. Jag har väl inte riktigt så... Jag är smalare där och sen ska jag ha lite pluffigare kinder. Öronen får stå ut lite. Hej, vad gör du? Vad gör han med öronen nu? Jag vet inte. Vi får hoppa in här. Vi fixar, nu ska vi se här, ögonbryn. Vi kan börja med att sätta rätt färg på sakerna. Så här. Det var ju inte jätte... Det här var nog mer likt då. Då gör vi det här också. Den... Jag sa den! Och den, ja. Jag ska se, vi börjar med ögonbrynen här. Ögonbryn då. Ja, de kan vi nog jobba med. Så hoppar vi in i detaljerat och lego. Och så ska vi göra lite så här. Åh, det lyfter ju upp hela ansiktet. Inte för clownigt nu, men det ska ju vara, jag har ju lite grann sådär i alla fall. Nej, fan, han ser ut som han har unibrow. In igen. Måste ut med den sidan. Ut med... Fuck. Är det bredare ögonbryn någonstans? Nu ska vi se här. Nej, där är nog inte... Jo. De är nästan okej där. Då ska vi se här. Jag vill ha lite mer lite mer vinklat så här. Så, men det var öronen som jag skulle ge mig på för att fixa till. Så då klickar vi på dem. Jaha, sök. Ja, där fanns väl inte så mycket alternativ där. Så det är väl bara att tacka för dem. Frillan då. Det var inte långt hår. Var det inte. Så här har jag sett ut. Vänta. Kolla. Hatto. Men ja, oj. Jag måste byta hårt också. Oh, vad bra. Det kommer jag ihåg i de tidigare så kan man ju inte ändra hår och mössa. Jag har väl... så här har jag... Nej. Jag har det väl typ väldigt så här just nu, men jag ska ta det som jag brukar ha det. Titta, skoffert hår. Det måste vara lite så. Så brukar jag ha det. Det ser inte riktigt ut som mig här, tycker jag inte. Hur kan vi fixa till det här?
Vara ut med... Eller in med hela jävla pannan hade jag behövt. Det går inte längre. Hur ser det ut nu? Är det helt förstört när jag gör så här nu? Lite. Fan! Alltså det här är ju mycket svårare än vad jag trodde. Lite bredare här då. Så! Ja, kanske vi har fixat till det. Jag ska se här. Men det är ändå inte jätte... Nej, jag har inte helt jävla rak. Har jag inte. Finns det någon bättre näsa då? Ja, kanske där. Men så blev det den där jävla... Ja, skit i den. Vi ska kolla framifrån. Hatten gör att han får så jäkla litet huvud. Jag tycker inte om det. Jag har inte så sketlitet huvud. Oj, en sak ser jag ju direkt här nu. Jag har egentligen sådan, men ofta så blir det så på bild och så. Pupiller har jag ju... Så här brukar det se ut när jag... när jag spelar för att jag har massa ljus framför mig. Men de får ju vara större så här. Han ser så lazy eye ut. Kan du ha ögonen mitt i? Fan. Men ja, jag vet inte. Jag tycker inte det ser rätt ut. Stå stilla i 3 jävla sekunder. Jag tycker inte ögonen ser riktigt rätt ut. Men jag vet inte. Jag vill ha en annan tröja i alla fall. Oh, så där ja. Vad är den? Oh. Ja, men kolla här då. Jag är inte helt nöjd. Men jag tror att man ska kunna få det att bli mer likt. Men jag vet inte. Det känns ju ändå som att man... Kanske. Nej, det är ögonen. Ögonen är så jäkla viktiga. Det är liksom... ansikte. Det är liksom... vad har vi här? Jaha. Detaljer och sånt. Vad är det? Nej. fräknor. Dom. Vad är det? Jag har faktiskt en sådan. Okej, nu är den under mustaschen där. Men de sätter alltid den ovanför läppen i spel och sådant. Och sen alltid på kinden. Jag har en som sitter där. Och det är väldigt vanligt att ha en sån där. Så att så det kanske är europeiskt, jag vet inte. Men ögonen är jag ju inte nöjda med. Vi får... Ja, men vänta nu här. Fan vad det bytte utseende helt på honom. Byt ögon. Asiatiska ögon ska jag inte ha. De ser så insjunkna ut de här. Jag tror att han är alldeles för ljushöjad också. Det här är nu lite mer. Men han ser ändå, jag har ju mycket mer avlångt huvud. Kan jag inte... Nej, då är det bara ögonbryn. Jag liksom avlångar till hela huvudet så här typ. Ja, vad säger ni? Det är inte jättelikt, men det här är väl vad jag fick till. Ska jag prova lite bredare huvud? Nej. Så. Där får det vara. Det är ju inte jättelikt, plus att du måste se glad ut för helvete. Skulle han ser så dum ut när han ler. Det har de gjort jättedåligt, det där med leendet. Vi provar detaljerat läge på... Jag ska se här, kan man, om jag gör den bredare, nej han gör det bara större va, eller vad håller han på med? Och där är, jag vill göra hela jävla munnen bredare, eller munnen, eller munnen ska vara glad och bred. Ja, nej det här får väl duga då, detta är mitt försök till att göra en Swedac. Vet ni vad? I slutet av klippet så visar jag alltid min Twitter. Jag är inte helt nöjd. Det borde gå att göra bättre. Och jag hoppas att... Jag tänkte göra så här. Det här på... Blä. Fan vad jag kommer av mig hela tiden. Har ni Origin-konto så finns Sims 4 Create a Sim-demot gratis att ladda ner. Gör så här. Att försök göra en Swedac. Så lik som möjligt eller så roligt som möjligt eller hur tusan ni vill. Och sen twittra den till mig, för slutet av klippet så syns min Twitter.
Finns länk under klippet också. Twittra en screenshot av er variant av Swedak till mig. Och sen kommer jag retweeta mina favoriter. Ska vara kul att se vad ni gör för någonting. Men det här är Swedak enligt Swedak. Hur är Swedak enligt er? Ta det lugnt, ta det hårdrock. Nu ska jag gå till affären och köpa Mountain Dew!